Hej. Hej. Jag heter Mia och jag söker jobb. Det går inte. Du vet, folk vill inte beställa av en efterbliven. Ja, de bara skrattar. De har alltid varit konstiga alltså. Man vill inte känna sig utanför som en jäkla original liksom. Nej, men... som folk skrattar åt. Fattar du det? Hej mamma! Hej älskling! Hej! Vad jag saknar dig. Du får komma hit oftare. Men mamma, jag kommer ju varje dag. Jag ska åka till månen. Jag är ingen bra mamma, Mia. Jag borde ha tagit hand om dig bättre. Houston, hör ni mig? Mia anropar jorden! Ja, antagligen.